God jul. Merry Christmas. Är det inte fantastiskt att få vara i Guds hus och fira födelsen av våran Herre och Frälsare Jesus Kristus? Isn't it fantastic to be in the house of God to celebrate the birth of our Lord and Savior Jesus Christ? Frälsningen är här. Salvation is here. Men Jesus, han är ju mitt ibland oss och vi känner honom i våra hjärtan. Och hur den ser ut på dagen om man stannar upp och liksom nalkas Guds ansikte, så kommer han direkt med sin frid i våra hjärtan. Even how the day may seem, if we just hold for one second and bring ourselves in front of God's throne, we immediately feel his peace in our hearts. Och det är så här att Jesus har kommit till oss. Och den här känslan som vi har, den går inte att förklara för människor. Det går inte att berätta för människor vad vi upplever. Vi kan peka på Jesus och vi kan berätta vad vi har upplevt tillsammans med honom. Men känslan av friden som han ger kan endast upplevas. This peace that we have, it's not possible to explain it to the people outside. We can point to Jesus, we can tell them what he has done for us, but it's only possible to really by yourself experience the peace of God that he gives us. Och den här fantastiska nåden som han har kommit med till oss, det är ju så att det mänskliga systemet utanför bygger ju på något helt annat. Eller hur? Går vi ut i världen så bygger det världsliga systemet på att man ska prestera. Man ska vara duktig. Man ska förmå. Och beroende på hur andra människor ser ut och vad de gör och vad de förmår, så placerar vi dem i samhället. Men sådan är inte Gud. Han kom till oss. Vi behöver inte prestera, utan han kom till oss och lät sig födas som ett barn. Outside in the world, the latter is that you need to perform. You need to be something. You need to do things. And accordingly what you're doing and how you perform, people will put you on the latter. And some people even preach the gospel like a latter. That we need to achieve, that we need to do, that we need to perform. But that's not the truth. Jesus himself came to us with one purpose. To die for us on the cross. Och det enda syftet som Jesus Kristus kom till oss var för att dö på korset. Det var därför han föddes hit till denna värld. Och då säger ju profeten, hans namn Emmanuel. Vilket fantastiskt namn. Gud med oss. Halleluja! Gud är inte emot oss, utan han har kommit till oss och han är med oss. Halleluja! The prophet Isaiah is saying the name of Jesus, Emmanuel, God with us. So God has come to us and he is with us and he is for us. Amen! Och vi har ju hört inledningsordet. We heard the verses from Luke in the beginning of the meeting. Och jag ska läsa också de här verserna från Lukas evangeliet, det andra kapitlet. Hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba eftersom att de inte fick plats i härberget. Och i samma trakt upphöll sig några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. And she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was not room for them in the inn. Now there was in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. Och då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket förskräckta.
Men ängeln sade, var inte förskräckta, se jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, don't be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Ty idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad, och han är Messias, Herren. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. Och det här är så fantastiskt, kära vänner, att denna dagen för 2000 år sedan, och ska vi säga i övermorgon då, eller? För det är ju den 22 idag. Men det vi firar är att en frälsare har fötts åt oss. Och så står det i Davids stad, det är ju kungastaden. Och det står ju om Jesus när de vise männen kom och frågade efter honom. Kommer ni ihåg vad de frågade? Var är judarnas kung? Eller hur? Ingen annan, och så säger jag så här, människa är född kung. Man blir ju tronarvinge, eller hur? Men Jesus, han föddes kung. Halleluja! Det går inte att dölja hans majestät. Det går inte att hindra vem han är. Halleluja! For there is born to you this day. And I said it's not today, it's the next day of tomorrow. 2000 years ago. In the city of David, the king's city. And the wise men, when they came asking, what did they ask? Where is the king? And no other person is born king. You're born an heir of the throne. But he cannot hide who he is. He is the King of kings and Lord of lords. And he is our Savior. And the name, a Savior, so wonderful. That's his name. His name in Hebrew is Yeshua, which means salvation. So what the angel said is, for unto you in the city of David, a Yeshua is born, Christ the Lord. Halleluja! Så det står alltså i grundtexten, ty idag har en Yeshua fötts åt er i Davids stad. Det hebreiska namnet för frälsning är Yeshua, vilket är det hebreiska namnet för Jesus. Så hans namn är också hans titel. Och han är frälsaren. Halleluja! Det är ju så med oss människor. Vi människor, vi lever ju efter, jag vet inte hur jag ska uttrycka det här, men lagens stadgar, skulle jag kunna få säga så. Lagen säger ju att vi ska göra. Och om vi gör så ska vi bli välsignade. Och varför gör vi det? Jo, för att vi har ju ätit av kunskapens träd. Och därför så förstår vi vad som är gott och vi förstår vad som är ont. Och därför så tänker vi i dessa banor. Vi tänker på vad som är gott, vi tänker på vad som är ont. Och så värderar vi oss själva utifrån dessa förutsättningar. Men ska vi göra det, kära vänner? Eller ska vi äta av livets träd? Halleluja! Och hans namn, Yeshua, en frälsare. Det innebär alltså, när man ligger i havet och är i sjönöd och man håller på att drunkna, blir man glad då om någon kommer förbi och så säger, här har vi 10 steg att lära oss att simma, läs den boken. Man vill bli uppryckt, eller hur? Man vill bli uppryckt, man vill bli räddad, och Jesus, hans namn, är räddaren. Halleluja! So this name, Lord of Lords, King of Kings, Yeshua, a Savior. We live according to the laws of the fruit that was eaten in the garden. The knowledge of good and evil. And according to these paragraphs, we conduct our lives. We judge ourselves. Do we do good? Do we do bad? And then we come to a judgment.
And I asked the congregation, shall we continue to measure ourselves according to that tree? Or should we eat by the other tree in the garden, the tree of life? And I said, if you're laying in the water and you cannot swim, do you want a person to come with the book Swimming for Dummies and say, read this book and then you will be helped? Or do you want to be saved? You want to be saved. And he is our Savior. And we should accept the gift from our Lord. Och det var ju så i begynnelsen att Adam och Eva, de fick ju söner, eller hur? Och de kan vi namnet på, Kain och Abel. Och när Adam hade blivit lurad, får jag säga så, av Eva att äta av frukten, så kom det ju en dom över själafienden. Att kvinnans säd ska krossa ormens huvud. Och ormen, han ville ju behålla sitt huvud, eller hur? Så han var ju uppmärksam och kontrollerade vad som hände. Och kommer ni ihåg namnet på sönerna nu? Kain och Abel. Och sedan så var det så att både Kain och Abel var troende. Och de trodde på Gud. Och de frambar offer till Gud. In the beginning, Eve and Adam they eat of the fruit. And the judgment come over the serpent. And the judgment was that the seed of the woman should crush the head of the serpent. And the serpent was afraid of his head. So he was open eyes and open ears. What is happening? Who will be the one that will crush my head? And the names of the offspring of Adam and Eve, Cain and Abel, the sons, they were both worshiping God. And they came with their offerings to God. One of them brought a lamb, blood, and another one brought salad. Correct? Yeah. Så den ene av sönerna kom med ett lamm och offrade blod. Och den andra av sönerna kom med sallad. Kommer ni ihåg det? Vem av dem var det som kom med ett lamm? Kommer ni ihåg det? Abel. Abel var det som kom med ett lamm. Och vad betyder det? Att komma med ett felfritt lamm. Det är ett bevis på att man visar att jag är en syndig människa. Jag behöver få min synd förlåten. Och utan att blod utgjutes så ges ingen förlåtelse för synd. Så när Abel kom med lammet så visade han på att han förstod att han behövde få sina synder förlåtna. Och han offrade lammet. Och detta var välbehagligt inför Guds ögon. Men den andra brodern, Kain, han kom med, som jag sa, sallad. Han var en åkerbrukare och han hade brukat sin mark. Och det han hade gjort med sina egna händer, det kom han inför Guds ansikte med. Titta vad jag har producerat. Titta vad jag har gjort. Ta av det som är mitt. Varsågod. Och vad gjorde Gud? Nej tack. Jag är inte intresserad av dina egna prestationer. Men den andra brodern som inte förlitade sig på sina egna prestationer utan förlitade sig på lammets blod blev accepterad. Halleluja. Halleluja. So one of the sons brought forward a lamb. And he sacrificed the lamb. And he understood that I'm a sinner. I need repentance. And without shedding of blood, there is no remission of sins. So he understood I'm a sinner. I need to have my sins remitted. So he brought forward the innocent lamb and slaughtered it. The other brother, he worked the fields, didn't he? And he boasted in what he had produced. So he brought forward his salad and said, look what I have produced. Here, Lord, take what I have done. One of them was accepted, the one that trusted in the blood of the lamb. Amen. And the other one was rejected. And then the enemy thought, aha, here we have the one that is favored by God and the other one is not favored by God.
Here is the one that will crush my head. Let's do something about this. So he instigated the other brother to kill the other one. Yeah. Så när detta skedde, mina vänner, så såg själafienden. Här finns det en som är accepterad av Gud och en som är förskjuten av Gud. Och så intalade han hat i den förskjutne broderns hjärta. Att han skulle mörda sin broder. Varför? Jo, för att själafienden förstod att här är ju den som ska krossa mitt huvud. Vi måste göra oss av med honom. Hela tiden så finns det ett spel bakomför där själafienden är ute efter att stjäla, slakta och förgöra. Men det finns något intressant i den här historien som jag vill tala om. Och när brodern Kain hade dödat Abel så står det så här. Då sade Gud, vad har du gjort? Hör, din brors blod ropar till mig ifrån marken. Halleluja! Det betyder alltså att blodet har en röst. Och ni som kan engelska, om jag snart ska läsa för Peter, ni ser att det står på engelska i gult, the voice. Rösten. Med andra ord så har blodet en röst. Halleluja! Och ni vet att Gud har ju skapat människan. Och vad heter den första människan? Adam. Och dam på hebreiska betyder blod. Blodsman. Halleluja! Så när Gud har skapat människan så har han skapat människan med blod. Och blodet talar till Gud. Halleluja! So, when Cain was filled with hatred towards his brother, he killed Abel. And then God said to him, what have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. So, the blood have a voice. And God created man, didn't he? And the first man was called Adam. And dam in Hebrew means blood. So Adam, one interpretation is blood man. So when God created man, he created us with blood. And the blood have a voice towards God. Because the voice of your brother's blood cries out to me from the ground. Amen. Så kära vänner, blodet har en röst. Och då kommer ju frågan, vad tror ni blodet som offras på Golgata kors ropar? So the question comes now, what do you think the blood on the cross cries out? The answer is in Hebrew. Svaret finns i Hebreerbrevet. Ni har kommit till det nya förbundets medlare, Jesus, och det renande blodet som talar starkare än Abel. Abels blod utkrävde hämnd. Vad tror ni att Jesu Kristi blod uttalar över er som är här ikväll? Välsignelse, frälsning, nåd, halleluja! To Jesus, the mediator of a new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than the blood of Abel. So the blood of Abel cried out for vengeance, but the blood of Jesus Christ cries out, I have forgiven you. You who are a murderer according to the Lord, I have forgiven you. I have forgiven you and I have given you mercy. I have given you blessing. The sprinkling isn't wonderful in the English version. God has his sprinkler on. Sprinkling you with the blood of Jesus. Amen. You're standing in the sprinkler of God. Don't pull up your umbrella. Jag säger det till Peter och jag har predikat om det för länge sedan här i Figaholm. Att i den engelska översättningen så står det ju så fantastiskt. Ser ni det här nere? And to the blood of sprinkling.
Det är så att Jesu blod fungerar som en sprinkler. Sprinklen är på och blodet är flödar över oss här idag. Halleluja! Och jag sa det till Peter att fäll inte upp ert paraply nu. Utan ha paraplyet nere och låt blodet få komma över er. Halleluja! Halleluja! Blodet som ropar starkare än Abels blod. Halleluja! Och ni vet att när vi firar Herrens nattvard, vad gör vi då? Då tar vi brödet och så tar vi bägaren, eller hur? Blodet. Och förkunnar segern över synden. Halleluja! Ni vet att de där offerlammen som togs fram, de där tjurarna som slaktades, deras blod övertäckte synderna för ett år. Och då hörde jag en pastor, han sa så här att de där offerdjuren, det är som moderna kreditkort. Man betalar, men det är inte den riktiga betalningen. Det är bara en garanti för att man har pengarna. Men halleluja! Tack att ditt och mitt konto är utplånat vad det gäller synden. För han sa ju det, Johannes döparen, se Guds lamm som borttager världens synd. Halleluja! So you're standing in the sprinkler of the Lamb of God. The Lamb that Abel brought forward covered the sin for one year according to the Old Testament. And I heard one preacher say that these offerings is like modern credit cards. You pay with them, but it's not a real payment. So the real payment was done by the Lamb of God. And he annihilated sin. John the Baptist is saying, see, the Lamb of God that takes away the sin of the world. Amen. Så blodet, kära vänner, det talar starkare än Abels blod. Halleluja. Kan vi ta till oss det här? Det är svårt att med huvudet förstå vad Jesus har gjort. Att han har tagit din och min plats och vi har fått tagit hans plats. Men här inne i våra hjärtan så övertygar den helige ande oss om att vi är Guds barn. Halleluja! Och vi kan sitta här idag och vi kan känna att vi är med i de himmelska boningarna. Halleluja! Tänk änglakören som fanns, som vi nyss läste om. Kan ni höra tonerna i himlen? Halleluja! Vi hörde glädjebuden utifrån att människorna tyckte om våran julkonsert. Men tänk hur det ska bli i himlen. Halleluja! Halleluja! Vilken underbar dag det ska bli att få vara i himlen. So, it's not so easy with our brain to understand what Jesus has done for us. It's difficult to understand that he has taken your place so that you can receive his place in heaven. This is very difficult to understand with our brain, but in our heart, the Holy Spirit cries out, it's true. It's true. Amen. And I said, the gospel choir that came down from heaven and opened their voices and sang glory to God in the night that we read about. Could you imagine what to think? And I said, the people outside glorified our Christmas concert that we had, but think in our head what it will be one day when we'll come to the heavenly places and sing together with the angels. Hallelujah. I första Petrus brev så står det i första kapitlet, verserna 18 och 19, att ni vet ju att det inte var med förgängliga ting, med silver eller guld, som ni blir friköpta från det meningslösa liv som ni har ärvt ifrån era fäder, utan med Kristi dyrbara blod, som med blodet av ett lamm utan fel och lyte. So first Peter say, for you know that God paid a ransom to save you from the empty life that you have had inherited from your ancestors. And it was not paid with mere gold or silver, which was lose their value. It was the precious blood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. Amen. Halleluja.
Detta dyrbara blod, kära vänner, det står du och jag under. Och jag vill ofta tänka på att vi använder ju röd som färg vid jultid, eller hur? Det är röda kulor i granen, det är röda band runt här och så vidare. Jag tänker på blodet när jag ser dessa röda färger. Halleluja! Tänk att få vara under blodet. Around Christmas we use the color red a lot. We have the red balls in the Christmas tree. We have the red ribbons around. And when I see the red color, I would like to think of the blood. That we are under the sprinkler of Jesus' blood. The precious blood of Christ. Och då står det så här i tredje Mosebok. Och jag läser första delen av 14 versen i det 17 kapitlet. Där står det att varje kropps liv är dess blod. Så livet är i blodet, enligt Guds ord. Och det står, när man backar tillbaka till vers nummer 11, för livet finns i blodet, och jag har gett er blodet till att stänka på altaret till försoning för era liv. Det är blodet som ger försoning, därför att det är liv. Halleluja! Så när Gud skapade människan, när Gud skapade Adam, blodsmannen, så hade han redan frälsningen i åtanke. Halleluja! Halleluja! Kan vi fatta att när Gud skapade Adam så hade han redan frälsningen i åtanke? Halleluja! Halleluja! Jag har gett er blodet till att stänka på altaret till försoning för era liv. Och det offer djuret och det offer lammet är Kristus. Halleluja! In Leviticus it says in chapter 17, and I will start with verse 14 and the first part of it. For it is the life of all flesh, its blood, substance, its life. So life is in the blood, according to the scripture. And then we go back to verse 11. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls. For it is the blood that makes atonement for the soul. So when God created Adam, the blood man, he had already salvation in his mind. Because he's saying that the sacrifice of the blood upon the altar is the salvation for our souls. Hallelujah. This is so big. Amen. And I understand that the time is running. Tiden går, mina vänner. Så vi hoppar till den här versen. När Jesus Kristus dör så lät Pontius Pilatus sätta upp ett plakat ovanför hans huvud på korset. So when Jesus was killed, when he was crucified, a plaque was put on the cross. Och där står det att Pilatus hade också låtit göra ett anslag som sattes upp på korset. Och där stod Jesus från Nazaret, judarnas konung. Now Pilate wrote a tile and put it on the cross. And the writing was Jesus of Nazareth, the king of the Jews. So ordinary, he was putting up thief, robber, molester. But here he put up Jesus of Nazareth, the king of the Jews. Så i vanliga fall så satte alltså Pilatus upp ett plakat som det stod mördare, tjuv och vad de nu hade gjort för fel. Men ovanför Jesu huvud så stod det Jesus från Nazaret, judarnas konung. Halleluja. Och då så står det vidare. Det anslaget läste många judar eftersom att platsen där Jesus korsfästes låg nära staden. Och texten var skriven på hebreiska, latin och grekiska. Then many of the Jews read this tile, for the place where Jesus was crucified was near the city, and it was written in Hebrew, Greek and Latin.
Då sade judarnas överstepräster till Pilatus: skriv inte judarnas konung, utan skriv att han har sagt sig vara judarnas konung. Och Pilatus svarade: vad jag har skrivit, det har jag skrivit. Therefore the chief priest of the Jews said to Pilate: do not write the king of the Jews, but he said, I am the king of the Jews. Pilate answered, what I have written, I have written. Varför tror ni att överste prästerna hade synpunkter om vad Pilatus hade skrivit? Jag ska visa er på en möjlig anledning till varför överste prästerna hade synpunkter på detta. It is a little bit difficult to understand why the chief priest had issues about the plaque, what was written. But I will show you one interpretation of what they could have, how can I say, what touched their hearts. Då står det Jesus från Nazaret, judarnas konung. Det var det stod, eller hur? The writing was Jesus of Nazareth, the king of the Jews. Så på hebreiska så står det då Yeshua ha Nazari, Vemelek ha Judin. Did you understand what I said? This is in Hebrew. The Hebrew words is Yeshua ha Nazari, Vemelek ha Judin. So that was the Hebrew text, what we interpret in English and in Swedish. Så vad vi ser, vad vi läser på engelska och svenska, det hebreiska texten är vad jag läste. Och om man då tänker sig att man tittar på första bokstaven i varje ord, och så gör jag så här. If we look at the first letter in each word in the Hebrew, what will we read? Y, H, V, H. Vad läser vi då? Vi läser J, H, V, H. Är det någon som ser vad det blir? Jehova. So this is what was written in Hebrew. Yahweh is the name in Hebrew. God's name, the four letters of God's name. So, did you think that Pilate know what he was writing? The hand of God made him do the plaque, didn't he? Förstår, tror ni att Pilatus förstod vad han skrev? Guds hand verkade genom Pilatus hand. Och så skrevs den levande Gudens namn på hebreiska, Yahweh. Och hebreerna de läser ju ifrån höger till vänster. Så man ska läsa ifrån det här hållet. Så Y, H, V, H. So Hebrews reading from the right to the left. So the four letters is starting on the right. Y, H, V, H. Och det är det så att i hebreerna, de har ju inte siffror. Så första bokstaven i alfabetet heter Alef, Bet, och sen fortsätter det. Och H i det hebreiska alfabetet är den femte bokstaven. Så H har också siffervärdet 5. Och inte nog med att de har siffervärden på bokstäverna. Varje bokstav har också en bildbetydelse. Så the Hebrew language is a lot more, how to say, elaborated than ours. Because each letter is also a number. So A, Aleph in Hebrew, is the also number value 1. And if you continue Aleph, Bet, and continue, you come to H, which is also number 5. And each letter is, as you can see, a picture, and also have a pictorial meaning. Så kära vänner, så här ser det alltså ut, och nu ser ni att bokstäverna ser lite annorlunda ut, men det är fortfarande från höger till vänster. Och så står det alltså Yud, Hei, Vav, Hei. Det är alltså bokstäverna på hebreiska. Och det blir Yahweh.
So again, we see the Hebrew word on top, and we read from right to left, Yud, Hey, Vav, Hey, Yahweh, God's name. Och då är det så här, att den första bokstaven, Yud, det betyder en öppen hand. So the first letter, the meaning, the pictorial meaning of that letter is an open hand. Den andra bokstaven som jag sa är H, bokstaven 5. Och då när man pratar med hebreer och läser hebreiska skrifter så säger de så här att det är ett fönster. Det är ett fönster som man ska se någonting i. Och vi vet inte riktigt vad det är man ska se, säger hebreerna. Så det second letter in God's name is H, and it's the letter 5, the fifth letter in the Hebrew language. And the first picture here, Yud, I said was an open hand. And when you come to the fifth letter, the Hebrew is saying it's some kind of window. You should look and see something, but we do not know what we should see. Den tredje bokstaven, Vav. Ni ser det nästan att det betyder en spik. Eller en, vad kallar vi det för? En, alltså någonting som man hackar med, en hacka. The third letter in God's name, Vav, means a nail or a pick. Something that you pick with. Och om man tittar på den femte bokstaven och så funderar vi på vad det skulle kunna betyda. Och sen så tittar man på olika bibelsammanhang och så läser man till exempel om Rut. Och så läser man om Rut i första kapitlet och så läser man om Rut i andra kapitlet. Och så räknar man Ruts namn när Ruts namn nämns första gången, andra gången, tredje gången, fjärde gången. Och så kommer man till femte gången Ruts namn skrivs. Då står det så här att Rut fann välvilja. Och så läser man om Noa. Och så läser man Noas namn när det nämns femte gången i Bibeln. Då står det att Noa fann nåd. Vem är det som ger nåd och vem är det som ger välvilja? Det är Guds nåd, eller hur? Eller hur? So, if we should try to interpret the fifth letter. When we read God's Bible, and we'll read in Ruth, and we read when Ruth is spoken about in the book of Ruth, and then we count the first one, second time, third time, and when we come to the fifth time the name of Ruth is mentioned, it says that she found favor. And then when we read about Noah, and we read about him, and when his name is mentioned for the fifth time, it says that Noah found grace. And what do you think God wants us to see? His grace and his favor. So, the fifth letter, the window, what we should see is God's grace. Så fönstret, vad Gud vill att vi ska se, det är Guds nåd. Och titta nu vad som händer om vi lägger in de här sakerna i Guds namn. Då tittar vi på de första två bokstäverna. Det betyder en öppen hand och nåd. So the first letter was hand and the second letter was grace. Who has given out an open hand with grace? Någon har sträckt ut en öppen hand med nåd. And the two other letters was nail and grace. De två sista bokstäverna är spik och nåd. Ser ni? En öppen, utsträckt hand. En spik och nåd. Do you see the window? An open hand, grace, a nail, and grace. So, God's name, så Guds namn, skulle vi idag här kunna sätta en bild på. Skulle vi kunna säga att den ser ut på det sättet? En öppen hand. I nåd. Med en spik igenom. I nåd. Halleluja. An open hand in grace. A nail in grace.
So the meaning of God's name, Yeshua, is to see the open hand, to see the nail, see the grace in the open hand, and see the grace in the nail. Så kära vänner, fönstret som Gud vill att vi ska se, hans namn betyder en öppen hand. Se den öppna handen, se spiken. Eller en öppen hand med nåd, fastspikad i nåd. Halleluja! Så till och med Guds namn pekar på korset. So even the name of God points to the cross. Amen. Julen är fantastisk. Halleluja. Christmas is spectacular, isn't it? Fantastic. Only God can orchestrate something like this. Det är endast Gud som kan göra något sånt här. Och för att avsluta min predikan nu. Det är ju så att många av oss, vi tänker att vad är väl jag, en människa? Vad förmår jag här på jorden? Vad gör väl jag? Vem är jag? Vad har jag bidrar med? Some of us are often thinking, what can I contribute you with? Who am I in this world? What can I do? A simple man. And we will look how God take care of people in the scripture. Vi ska bara snabbt titta i avslutningen här nu på predikan. Och vi ska ta sammanhanget med Jesu födelse. Vi tittar alltså på de första tre kapitlerna. Och jag ska bara visa de här verserna som ligger på skärmen. So we'll look in the Christmas story in Luke, the first three chapters. But I will only show the chapter 3 and the first two verses. Och ni ska bara titta på namnena. And you should only look to the white names that I have shown on the screen. Och då ser ni 7 namn, eller hur? Ni ser kejsar Tiberius, ni ser Pontius Pilatus, ni ser Herodes, landsförsten, ni ser hans bror Filippus, och ni ser Lysanias, Hannas och Kaifas som överste präster. So what we see is the big Tiberius. We see Pontius Pilate. We see Herod. We see Lysanias. And we see Ananias and Caiaphas, who is high priests. Så det här är människor som av världen, vi kan läsa om de här människorna i historieböckerna, eller hur? So these people, we can take a historical book and look them up and read about them. So these are persons that is highly regarded by the world, aren't they? Så det här är människor som är högt aktade av världen. Och sedan så finns det 7 andra namn i de föregående kapitlerna. Och jag kan inte visa dem utan jag har gjort en bild på det här sättet. So in the previous 2 chapters, 7 other names are written in the 2 first chapters. Så här har vi på högersidan de 7 namnen som världen upphöjer. Och på den här sidan så har vi de kända namnen av Zacharias och Elisabet. Mor och far till Johannes Döparen. So on the other side we have the people of God. We have Zacharias, Elizabeth, mother and father of John the Baptist, and we have the other known names, Mary and Joseph, Simon and Hannah, and so on. Ser ni dessa 7 Guds män och kvinnor? Och det är också intressant att på högersidan så finns det inte en enda kvinna, eller hur? Men på sidan med Guds folk så finns det även en kvinna. Eller finns det 2? Eller finns det 3? Halleluja! Halleluja! So on the right side, the world's perspective, you don't see any women, don't you? But from God's people, how many women do you see? 1? 2? Maybe 3? Amen! It's almost equal. Hallelujah. Så kära vänner, i Guds värld så finns det en likhet mellan man och kvinna. Dessa män och kvinnor som har en kärlek för Guds verk. Vet ni hur många versar som det åtgår för att beskriva vad de gör? 132 versar. Och jag visar er 2 versar för de världsliga människorna. Halleluja.
Så är Guds ekonomi, kära vän, om du älskar hans son, om du tänker på hans son, om du upphöjer hans son, då kommer Gud att upphöja dig. Halleluja! Och det skrivs böcker i himlen om vad vi bestämmer och vad vi gör här nere på jorden. So in God's economy, he spends 1.5 or maybe 2 verses that I showed you for the people of the world. Do you know how many verses it takes to describe the 7 people that are the people of God? 132 verses. The people that love their God. People that rejoice to see the salvation. And if we appreciate Jesus, if we love him, if we adore him, there are books written in heaven about what we are thinking and what we're doing. And we can see God's mathematics, 132 verses for the people of God and 1.5 or 2 verses for the people of the world. Amen. Jag är snart färdig med min predikan nu, kära vänner. Det första som världen gav Jesus, vad var det? Och ni ser vår texten här på skärmen. The first thing that the world gave to Jesus. You can see it on the screen, but I want to highlight it for you. Så då har jag tagit med Svenska Folkbiblens utgåva 98 och 2005 bara för att ni ska se skillnaden. Och då står det så att hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba eftersom att de inte fick plats i härberget. Och när man läser på det sättet så får man uppfattningen om att nej, men det fanns ju inte plats, de fick gå utanför. Men i 2015 års översättning så står att hon födde sin son, den förstfödde, hon lindade honom och lade honom i krubban eftersom att det inte fanns plats för dem i härberget eller gästrummet som de har skrivit. Det fanns inte plats för Jesus i världen. Förstår ni bilden? Det fanns förmodligen plats i härberget, men förmodligen hade inte Josef och Maria råd att betala för ett hotellrum. Det fanns inte plats för frälsaren i världen och de som är med frälsaren. Förstår ni bilden som den helige ande återger i skriften? And she brought forward her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room for them in the inn. It doesn't say there is no room in the inn. It says it was not room for them. So there was not a room for Jesus in the world. Most probably Joseph and Mary was so poor that they could not pay for a hotel room. There was no place for the Savior and those who are with him in the world. You see the picture what the Holy Spirit has written down. Correct. There was no place for the Savior in the world or the people who are with him. Så kära vänner, det finns ingen plats för frälsaren i världen. Och vad då, så jag började min predikan, eller hur? Att det vi upplever och känner, det kan inte världen ta till sig och förstå. Men vi, kära vänner, som har tagit emot Guds gåva, halleluja, halleluja. So the people of the world have not and cannot receive the Holy Spirit as we have done and as we feel him here tonight. Och vad är det sista som Jesus får av världen? Now I'm asking, what is the last thing that the world gave him in this world? So in John 19, verse 30, så Johannes 19:30, när Jesus hade fått ättiksvinet så sade han, det är fullbordat, och han böjde ner huvudet och överlämnade sin ande. Så det sista världen ger till frälsaren, han som är konungarnas konung och herrarnas herre, är ättiksvin. So when Jesus had received the sour wine, he said it is finished and bowed down his head and gave up his spirit. So the last thing on the cross,
was that the world gave him sour wine. What was the first thing that he gave to the world at the merry party of the two newlywed? The best wine. The best wine he gave to the world. Så vad Jesus Kristus gav som första gåva till världen på den där underbara festen med det där nygifta paret, vad var det? Det bästa vinet på hela festen. Halleluja! Ser ni Guds kärlek? Människorna hatar Gud, men Gud han strör sin kärlek. Halleluja! Åh, att vi kunde få detta i oss. Att den helige ande kunde så detta i våra hjärtan. Att vi kunde få Guds kärlek till världen. Världen är vad den är. Världen är förlorad och lever i synd. Men att vi kunde få Guds kärlek till världen. Halleluja! So even though the world despite him, hate him, he loved the world. And he poured his love unto the world. He gave the best wine and we gave him sour wine. Could we get the Holy Spirit to fill our heart with that love? The world is lost. It's living in sin. But could we get that love during this Christmas? The love that he loved the world with. Hallelujah. Så kära vänner, jag är övertygad om att väckelsen är på väg. Men du och jag behöver ha julens under i våra hjärtan varje dag. Halleluja! I'm convinced that there is revelation coming. That people will be saved. But we need to have the Christmas miracle in our heart every day. Så kära vänner, låt oss lova och prisa hans underbara namn för vad han har gjort för oss. Halleluja.